Kapitel 5. Görans tisdag. Göran vaknar långsamt på tisdagen. Han har sovit tungt och mycket länge och nu mår han inte alls illa längre. Tvärtom, han är hungrig som en varg. Han vänder sig mot Anna som ligger klarvaken med sin mobil. Hur mår du idag, älskling? Frågar Göran. Idag mår jag toppen, säger Anna på väg upp ur sängen. Vi blev säkert matförgiftade av den där skaldjurssoppan som vi åt. Men sånt går över fort. Jag tänker jobba idag. Och du, hur känner du? Jag mår också mycket bättre. I natt sov jag som en stock. Men jag tänkte nog jobba hemifrån. Kan inte du stanna hemma idag också? Vi kan ta en lunchpromenad tillsammans, säger Göran. Det var så länge sedan. Nej, idag får du klara dig utan mig. Nu måste jag skynda mig iväg till jobbet. Men åker du och hälsar på Jonas sen? Du kan väl ringa till honom när du har ätit frukost? Nej förresten, han som ringde igår från sjukhuset sa ju att Jonas hade tappat bort sin telefon. Du får åka dit helt enkelt. Anna ber Göran lova att ringa henne från sjukhuset och berätta hur Jonas mår. Göran duschar länge. Sen tar han på sig morgonrocken och sätter sig vid frukostbordet. Te, mackor och en tidning. Det är livet det. Han tittar på termometern. Plusgrader, konstaterar han. Klockan är 9:30 när Göran viker ihop Svenska Dagbladet och reser sig från frukostbordet. Han håller på att duka av när telefonen ringer. Jonas står det på skärmen. Ja just det, Jonas, sjukhuset. Göran svarar. Hallå, Jonas, hur är det med dig? Hej, ursäkta, mitt namn är Annika Strömberg. Är Jonas din son? Ja, har det hänt något? Nej då, men jag hittade din sons telefon. Jag har en likadan och trodde... Annika Strömberg? Menar du Annika Strömberg från Aktuellt på TV? Frågar Göran ivrigt. Ja, just det, svarar Annika. Men du, jag har lite bråttom. Kan jag lämna din sons telefon i receptionen på TV-huset? Så kanske han kan hämta den där. Annika Strömberg. Tänk att Annika Strömberg ringer till mig. Göran är överlycklig och kan knappt få fram några vettiga meningar. Men du vet, du är min idol. Annika, hur... Göran sansar sig och fortsätter. Min son ligger tyvärr på sjukhuset med brutet ben. Jag kan såklart hämta telefonen. Jag tar en taxi på en gång. Göran kände sig vimmelkantig när samtalet är avslutat. Han skuttar in i sovrummet och sätter på sig sin finaste kostym och favoritslipsen i siden. Sen letar han i badrummet efter sin dyrbaraste herrparfym. En unik maskulin doft läser han på flaskan när han hittar den. Han parfymerar sig generöst och tar sen upp telefonen och ringer efter en taxi. Nu ska han åka till TV-huset och därefter till Jonas på sjukhuset. Tänk om han får träffa Annika Strömberg i TV-huset. Då ska han tacka henne för att hon tog hand om Jonas telefon. Men hur fick Annika Strömberg Jonas telefon? Göran ser sig själv i spegeln och ler belåtet. Vilken stilig herre, tänker han. Annika Strömberg. Det måste vara ödet. Anna brukar bli smått irriterad på Göran när de tittar på Aktuellt tillsammans. För när Annika Strömberg dyker upp sitter Göran alltid med öppen mun och med en blick som om han hoppades på ögonkontakt genom TV-rutan. När taxichauffören svänger in och parkerar framför TV-huset
säger Göran att han har ett ärende till Annika Strömberg och att det bara tar ett par minuter. Han är strax tillbaka, säger han och börjar gå mot receptionen. Hej, mitt namn är Göran Björk. Jag har ett möte med Annika Strömberg, säger han leende till receptionisten. Hej, är du säker på det? Ler receptionisten tillbaka. Göran ser allvarlig ut och tittar på klockan. Ja, precis nu. Vi skulle ha ett snabbt möte nu vid 10:30, säger Göran. Jag vet att Annika Strömberg fick boka om ett möte nu på förmiddagen. Hon åkte iväg med en kameraman för kanske en timme sedan, säger receptionisten och ler ursäktande. Göran tittar på klockan och suckar. Hon måste ha glömt mig, säger han. Lämnade hon kanske en telefon här i receptionen? Det gjorde hon, säger receptionisten. Heter du Göran? Ja, det är klart, fräser Göran och river bort post-it-lappen där det står Göran Björk. Receptionisten ler och tittar på Göran som börjar gå tillbaka mot taxin. Han muttrar något om oprofessionell personal. Så där ja, det blev ett snabbt möte med Annika Strömberg, ler taxiföraren i backspegeln när Göran sätter sig i baksätet. Och nu vill du till sjukhuset? Ja tack. Annika Strömberg skulle ut på ett jobb så hon kunde inte prata med mig så länge, muttrar Göran. Men det var fint att få träffa henne, bara hon och jag. Taxiföraren ler, men säger inget om att hon kunde se Göran hela tiden genom receptionens stora glasfönster. Och hon är helt säker på att hon inte såg Annika Strömberg. Jag dagdrömmer också ibland, tänker taxichauffören och ler mot Göran och säger: Vilken tur du har. Du är inte den enda mannen i Sverige som drömmer om att få en liten pratstund med henne på tu man hand. Grattis! Göran sträcker på sig där han sitter i baksätet och ler självbelåtet.